Nu ska vi ta en titt på Microbits webbsida och vilka editorer som finns och hur man med hjälp av datorn kan komma igång för att programmera själva Microbiten. Så om vi skulle börja med att surfa iväg till Microbits webbsida och ta en liten titt på vad vi ser här. Vi har en gäng olika menyer och saker som direkt kan hjälpa en att komma igång, eller hur Nils? Ja. Den som man ser först är väl Create Code. Det finns en stor knapp och det finns ju en meny också där uppe. För att börja koda helt enkelt. Och klickar vi här så kommer vi till de olika editorerna som man kan välja på ifrån Microbits hemsida. Och de kommer vi tillbaka till och titta lite närmare på. Vad mer har vi här på Microbits sida som kan vara bra att känna till? Det finns också en del som heter Getting Started för att börja komma igång med lite instruktioner. Och här kan vi hitta videomaterial till exempel. Vi kan hitta olika typer av tutorials eller guider för att komma igång med och kunna skapa riktigt bra och kul grejer på Microbiten. Andra grejer som vi har här och som jag tycker är särskilt intressant, det är den här lilla rutan där det står Discover Everything. För i den rutan, om vi klickar här, så dyker upp ett antal olika kategorier. Och vad de här kategorierna är, det är ju olika typer av, kan vi säga, små recept eller how-to-filmer, how-to-manualer för att komma igång med ett projekt. Så exempelvis om jag här klickar på Bring a tale to life with an Arduino story, animated storybook. Så öppnar den upp i en ny flik och här ser man en steg för steg instruktion. Och de är rätt så fint upplagda ändå, det som finns. De talar ju om hur lång tid det är och svårighetsgrad. Vad man behöver och hur man gör. Precis, så det finns en steg för steg instruktion. Så de här manualerna, de är kalasfina, men vi hade kanske önskat fler av dem. Än så länge så finns det ändå ett hyggligt antal får man säga. Och det är ju förstås allt på engelska också. Precis, det är viktigt att komma ihåg det att alltihopa som är på Microbits hemsida, det är på engelska i dagsläget. Om vi skulle ta och titta lite grann på de editorer som finns att välja på, så finns det fyra stycken webbaserade editorer som man kan hitta på Microbits hemsida. Och om vi skulle börja med någon, Nils, så kanske vi ska ta en titt på JavaScript-editorn. Vad ser vi framför oss här? Som ni ser här är det en editor som är lik sådana block-editors som man är van vid från Scratch och liknande grejer. Så här är det möjligt att, så att säga, dra och släppa en kodbit. Precis. Så om jag skulle vilja få den här och säga någonting så skulle jag kunna gå in och be den och skriva någonting, visa upp en text. Hej. Och längst ner här så har vi en slider. Och den är ganska häftigt, för med den slider så kan du ändra på sättet den visar upp din kod. Så då kan du byta hela vägen från block editor till vanligt text editor. Så som vi ser den nu så är det helt enkelt en JavaScript-editor. Men när jag drar tillbaka sliden hela vägen så växer block-editorn fram igen. Så det är ett sätt att kunna gå ifrån att jobba med block och jobba till JavaScript helt enkelt. En andra editor som finns på Microbits hemsida, det är ju en ren block-editor helt enkelt. Och den som vi ser nu. Precis, och den som vi ser nu. Och den skiljer sig väl ifrån JavaScript-editorn på det sättet att den här är lite renare i sitt uttryck. Den är lite lättare kanske att komma igång med. Nackdelen är ju att den då inte går att se som vanlig kod. Nej, det finns ju en annan knapp som heter Convert. Och den gör att den ändrar din kod till kod som passar till nästa editor som vi ska titta på. Ja, precis. För det här är en editor som lämpar sig bra för och göra saker och ting som är på webb. Men nästa editor, den är anpassad för touchskärmar och heter Touch Develop. Så jag skulle kunna programmera i den tidigare editorn och konvertera det till den här. Och det som gör den här editorn intressant, det är att den
har större knappar. Precis, om man har ett sånt på ett pekskärm så går det lätt att trycka på alla saker med en stor finger istället för en mus. Ja, precis. Så är man på en iPad eller Android-tablet eller någonting annat och har en touchskärm, då är den här editorn antagligen det som man vill använda. Vi har ytterligare en editor som finns på Microbits hemsida och det är en ren Python-editor. Mm. Så när skulle man kunna tänka sig att vilja använda den här? Det här om man gillar att skriva kod i Python själv istället för att dra block, då får man lite mer kontroll på grejer. Men på annat sätt så är det också lite svårare eftersom man ska veta vad är det jag ska skriva. Så den här editorn, den är en Python-editor. Det kodspråket heter Python. Precis. Och det är det kodspråket man behöver lära sig för att kunna använda den här editorn. Mm. Men fördelen som sagt det är att det går att jobba med microbiten och göra mycket mer med den än vad man kanske lyckas åstadkomma med en blockeditor. Mm. Utöver de här fyra editorerna som man hittar på Microbits hemsida så finns det ju fler. Det här är ju öppen mjukvara och öppen hårdvara. Och jag vet att du Nils har hittat åtminstone två andra editorer som du tycker är intressanta. Mm. Vilken ska vi börja med? Det finns ju en som heter Code the Microbit och det är den som vi ser nu. Och det är ju också en block editor som den vi såg tidigare. Den här är också ganska rent och på många sätt lik den andra block editor. Två grejer som är bra med den här är att den har ju en knapp där uppe där det står JavaScript. Om du trycker där så byter du mellan block editing till att man skriver kod i JavaScript istället. Och man kan gå fram och tillbaka mellan de här två. Så det går att koda med hjälp av codethemicrobit.com med både JavaScript-editor eller om jag då väljer att klicka på block nu så får jag blocken. Mm. Och sen ytterligare en, det är den som heter Code with Mu. Ja. Och den här är en nedladdningsbar editor, så det här är inte en webbeditor. I alla tidigare fall så har editorn funnits på nätet i din browser. Ja, som en webbsida. Som en webbsida. Men i det här fallet så måste man ladda ner den och då finns det att ladda ner för Windows, för Mac och för Linux. Mm. Och laddar vi ner den här editorn så har vi egentligen en ren Python-editor. Ja. Så den påminner om den webbaserade Python-editorn. Men kanske lite mer funktioner, skulle man kunna säga det? Eller är de snarlika varandra kanske? De är ganska lika med varandra. Det är ju mest bara att nu använder ett program offline som man kommer att ta med sig och inte behöva ha internet. Ja, precis. Så med hjälp av den nedladdningsbara versionen så blir jag mer oberoende från internet och kan jobba direkt på datorn. Ja. Och det man kan säga med alla de här editorerna det är ju att man jobbar med att skapa sin kod i datorn, i editorn. Och när man är nöjd med den och den känns bra, då för man över den till microbiten med hjälp av USB, helt enkelt. Så det vi har tittat på här det är Microbits webbsida och ett antal olika editorer för att kunna gå igång och programmera med den helt enkelt.